Jasmin har sjungit solo på en skolavslutning. Nu har hennes lärarka lagt ut bilderna från avslutningen på skolans hemsida. Jasmin tycker att bilderna på henne är jättepinsamma och fula. Var det okej att Kajla ut bilderna på nätet utan att fråga Jasmin först? Tipsa Kaj på hur han kan göra för att andra elever inte ska bli ledsna i framtiden.